Vi startade Complete för att vi ville ha en utbildning där man fick lära sig allt man behöver för att vara musikproducent, mer än bara det tekniska. En utbildning där man även fick med musikteori, hur skriver man låtar, hur spelar man in, hur funkar branschen, hur driver man ett eget företag. Så en utbildning där man egentligen får allt man behöver för att vara musikproducent och inte bara den tekniska aspekten, som kanske egentligen bara motsvarar 50%.